Han gav mig uppdraget att välja ut de 6 bästa atleterna på Chalmers. Över land och rike har jag färdats för att leta efter dem. Jackor och kontrakt har placerats ut på specifika platser i Göteborg. Det här är filmen om när IF 21 blev utvalda.
Ja. Jävlar. Morgon var en jävla spännande. Får man den? Snygg. Nej, den är min. Den är min. Den här var jävligt den. Hej! Hallå! Hej, hallå! De utvalda möttes för första gången på Ullevi, Göteborgs mäktigaste arena. IF 2021. Det kommer inte göra Bond besviken.